Temat för årets bokmässa är yttrandefrihet för de som delar Maria Källsons åsikter. Alltså... yttrandefrihet. Därför vill man inte ha med den främlingsfientliga Nya Tider som utställare på mässan. Efter att ha Pelle i media så låter man hälsa att Nya Tider trots allt är välkomna att ställa ut på mässan. Man ville nog bara säkerställa att alla i hela Sverige vet vilka de är och var man kan hitta dem någonstans. Från arrangörens håll har ingen annan utställare än Nya Tiders närvaro ifrågasatts, vilket betyder att en bokmässa utan Nya Tider skulle vara en bokmässa där alla utställare delar Maria Källsons åsikter och värdegrund. Det skulle, tack vare kommunister och islamister, göra henne till världens mest osympatiska och omoraliska människa.